Hej, välkomna till Nuvra på min kanal. Idag så ska vi spela lite Hitman helt enkelt. Och ja. Ja. Jag hade tänkt och köra massagetekniken i Marokko. Okay. Det här sättet är alltså väldigt, väldigt enkelt. Det är inga svåra steg. Det är inte så jättemånga steg. Steg ett är egentligen bara gå till det här stället och hoppa över här. Steg två är att ta ut den här snubben. Ta hans vapen. Ta han och dra han hit. Ta på sig hans kostym. Spring in hit. Och vi är inne. Nu ska vi ta den här. According to the appointment, kolla så, bla bla bla. Klaus Strandberg has booked a massage to relieve his back pains. No doubt all that time in prison has caused muscle stiffness. Works at a local clinic has apparently already checked into the building. Stäng dörren. Tar han. Så. Oh shit. Tyst. Fasen. Så. Inte det smidigaste sättet händer precis. Först om jag failar på det, men man får prata med hon. Hey, you're not safe. Get out of here. Tell me what's going on. Someone's messing about. What can I do? Åh, herregud, varför inte prata med henne? Vi får droppa pistolerna. Så. Nothing here yet. Connie Engström, monsieur. Here for an appointment with Klaus Steinberg. Mr. Engström. Och massören också svensk. It's upstairs on the right. I'll inform Mr. Strandberg. Så. That is Klaus Strandberg, most wanted man in Morocco. Han var ju där precis. Det är bara vänta på honom. Åh, oh, herregud. Tjena. Ah, so the man with the golden touch. Let's get started. Shall we? Ah, this muscle tension is killing me. Why don't you lie down, Mr. Strandberg? Oh, please. Call me Klaus. Han är som varje gång hon säger Strandberg till han säger please call me Klaus. Well done, 47. I will leave Strandberg in your capable hands. Nice, okej, nu kör vi. Ah, that's the ticket. I tell you, nothing makes you tense like thousands of people wanting to kill you. Oh shit, oh. Och vindpustar. Så. Target down. Next up, raise the Zaydan. Okej. Titeln fattar ni varför. Ifall ni läser titeln nu så vet ni varför den är som den är. Eller varför. Det är nästan som den här. Ja.
Eller nu så ska vi... Tror det är bättre att vi tar och byter kostym till en... Så. Fast då är jag compromised. Inte bra, okej så. Och så har den fallit ha. Och Harry. Så det tog 5 minuter för mig att fixa det. Borde det ta ungefär 5 minuter att fixa resten också. Så tar vi och hoppar upp här. Så. Okej, och nu ska vi göra det andra sättet som jag vet inte riktigt vad jag ska kalla det. Man får väl kalla det för det osmidiga sättet att switcha kostym. Bra namn. Sämsta namnet någonsin. Men det är också typ det svåraste faktiskt. Eller det är ju typ det dåligaste. Nej just det, det finns ju ett bra sätt kan jag på. Ja, det är så dumt. Det är inte här jag ska vara. Är det hit då? Nej. Vi får nog göra det här sättet faktiskt. Den sätter jag så här. Man, I got a disturbance looking into it. Så kommer han ut. Är han tvungen att komma hit eller? Åh, herregud. Förlåt. Jag trodde att micken slutade fungera. Men det gjorde den inte. Det var ju bara jag som var konstig. Åh, kan jag få tillbaka mitt mynt, snälla. You know, my neck really hurts. Maybe you could do your magic. Men han... Eller dock inte gå iväg. Och vad ska man göra då då? Eller jag vet ju hur jag ska göra, men frågan hur jag ska få bort han. Och jag det osmidiga sättet. Och har ju när han höll på sig. Att köra en pistol. Är han tvungen att ställa sig här och röka? You do shiatsu? No? Whatever, man. Så nu går han bort. Gött. Vill man bara få bort han också? Men han får vi bort snart. Connie, you shave your head? Wow, like it. Så. Nu tar vi en... Nu tar vi den. Så, perfekt. Perfekt. Han går därifrån och stannar där. Såg han det? Så som jag sa, det osmidiga sättet att ta ut, eller osmidiga sättet att byta kläder. Ja. Vi ska vara glada att vi klarar det i alla fall. Found body, det bryr mig faktiskt inte så jättemycket om. You're in. Good work, 47. Now to locate General Zaydan.
Jag var tvungen att ta ut det faktiskt. Eller nej, det vet inte. Vi får nog ta den här vägen. Nej. Just det, vi kommer A. Eller, det är ju en som A precis som inte känner igen mig. Det är bara på en. Tyst. Han får vara tyst. För annars blir det kul för han. Där uppe är han, okej. Okay. Ja. Där är han. Sen brukar jag göra. Ta och kasta iväg en sån där. Dog han inte? All right, move! Look, sort of the police. If I had got the world's biggest asshole to take my interview. Inte dra ut härifrån först, man måste. You imposter, kill him. Safe room compromised. What? Varför? Hur är det möjligt? Passar det möjligt att de bara sprang in här och sen bara, det är han. Och så kommer den och springer in i skottet. Hjälte. Han fick leva en sekund mer. Det är lugnt. Åh, herregud. Over there, ja. Load. Sånt som händer när det går osmidigt. Nu kan vi i alla fall göra det lite smidigare också. Sånt som händer. Även de bra failar. Men jag är inte så där jättebra. Jag ligger bara 20,000 plats på en bana. En bana som heter Hokkaido. På det här spelet. Det är nice. Då blir den här videon lite längre än vad jag ville. Men sån får den bli. Nu får jag göra det ordentligt. Jag tror inte jag gjorde det så där superordentligt. Tar man bara han så är det lugnt. Här, för nu kommer ingen märka att jag går in här, typ. Vem märkte det? Han. Okej. Har det väl. Det har aldrig hänt så för mig någon gång att han har sett mig. That is General Reza Zaidan, keeper of the peace. No. Huh? Possible intruder, sweeping area. So. Both targets down. Now head towards an exit. Det gick inte jättebra. Det blev inte jättesmidigt, men jag klarade det i alla fall. Det är saken. Bättre om man klarar den att det blir
bättre att man klarar det osmidigt än att man inte klarar det alls. Det tror jag ni måste hålla med om. Och snälla, så finns det ingen trappa där, busslåsa. Easy, men inte åker bra. Ja. Det var oss två där. Det är lite konstigt för alla har uppe vapen förutom han och jag, men han kanske inte behöver. Vi hunter ofta. Eller de antar att det är en sån här. Så de letar efter en sån som mig. Så! Compromised, but I don't. Okej. Så tack så mycket för att ni har kollat. Glöm inte prenumerera och gilla videon. Så ses vi i nästa video. Ha det bra. Hej då!